Det intensiva flödet av reklam och rabattkampanjer gör att vi ständigt vill köpa nya prylar. Vi byter ut våra smartphones och laptops med allt kortare mellanrum och elektronikskrot är den typ av avfall som växer allra snabbast. Men datorer och telefoner innehåller en mängd delar och ämnen som är skadliga för miljön och att köpa nya mobiler och datorer i det tempo vi gör är inte hållbart. Svenska Röda Korset har en policy för hållbar utveckling sedan 2010. Den reviderades i år. Och i den så står det att vi ska bedriva humanitärt arbete som också bidrar till en hållbar samhällsutveckling. Vi ska vara en klimatmedveten organisation, vi ska ta hänsyn till miljön och vi ska inte bidra till sociala eller ekonomiska utmaningar. Det är alltid möjligt att reparera maskinerna. Och vi gör ju egentligen allt ifrån att vi byter skärmen på datorn till att vi kanske bara uppgraderar maskinen. Vi har en hel räddningsstation egentligen där man strippar ner maskinerna och tar reservdelar från icke-fungerande datorer och kanske plockar ihop 2-3 stycken som varit helt krossade till en fungerande maskin. Så att det blir maskiner som aldrig egentligen kanske skulle kunna användas igen som vi helt plötsligt ser till att lösa det med. Tenn, tental, volfram och guld är några av de metaller som finns i mobiltelefoner och datorer. De kallas konfliktmetaller och utvinns framförallt i det krigsdrabbade landet Kongo-Kinshasa. Här utvinns metallerna under vidriga arbetsförhållanden. När vår fotograf filmade det här materialet blev han ivägjagad av milisen som styr i området. För varje dator som ett företag skickar till oss så blir det ju en dator mindre producerad. Och för varje dator som produceras så krävs det extrema mängder resurser. Och det är metaller och det är vatten och det är allting egentligen. Och det bidrar egentligen till att vi får en mindre miljöpåverkan om man köper begagnade produkter. Så begagnade produkter, ja, miljövänligt, så du skriker om det. Så är det. För oss så är inte det här bara, miljön är en sak. Men vi sparar ju också en hel del pengar till Röda Korset genom att återanvända datorer och inte behöva köpa nya datorer. Hållbart IT för oss har ju också bidragit till att våra anställda och våra medarbetare känner ett större syfte och mycket tryggare och gladare på arbetsplatsen av att vi gör hållbara val. Det gör ju också att vi bedriver våra verksamheter och så som att hindra och lindra mänskligt lidande, inte bara det konkreta vi gör utan också genom att vi tar ansvar som leverantörer och inköpare. Och det är ju en stor win-win för oss alla. Att vi har tagit det här ansvaret samtidigt som vi kan fortsätta bedriva vårt humanitära arbete.